Här ska jag bestämma funktionens värde när x är lika med 0 och jag ska beräkna derivatans värde när x är lika med 0 om funktionen ser ut på det där sättet. Så jag kan ju börja med att beräkna f av 0, funktionens värde när x är lika med 0. Så sätter jag in en nolla istället för x här, då får jag 5e upphöjt till 0. Allting upphöjt till 0 är lika med 1, så jag får här då 5 som svar. Därför att 5 multiplicerat med 1, det är lika med 5. Sedan så ska jag beräkna f' 0. Så då får jag ta och derivera den här funktionen först. Så f' av x är lika med, ja, det blir ju samma sak. Det blir 5e upphöjt till x. Och då borde f' av 0 då, då sätter vi in en nolla istället för x, så borde det bli samma sak, alltså 5e upphöjt till 0, och det blir 5. Så svar f av 0 är lika med 5, och f' av 0 är lika med 5. Så funktionens värde och derivatans värde blir lika stor i det här fallet.